Hello? Tre stycken till. Så det är nog till 6 stycken. 1, 5, 2, 9, 1, 2. 9, 1, 5. Den här 9, 1, 5 är det 3 stycken. XY lasers är det. Den här modellen är det 5 stycken. Och den här modellen är det 3 stycken. Och den här modellen är det bara en kvar. Och så har vi laser scan. Den där GBC. GBC är det 4 stycken. RBP. En. Laserscan 300D med Laserscan 500 Blue med 4. Och sen Prospero är det 9. Oberon är det 10. Relaterar en. Och jävlar, här har vi ännu en gång alltså. Imperium. 2, 3, Fat Beam, 1, Jupiter, 2, Hemera, 4 och Neton är 1. Och sen Spectrum. Här har du din bas. Ja, tack. Var vill du ha den någonstans? Vad sa du? Det var några stycken. Här var det ännu fler. Just det, två snabbt. De där också. Och det blir 3 stycken.